God morgon vloggen och välkomna hit idag denna fredag. Jag sitter här nu denna morgon och klockan är inte mindre än 7:50. Jag har gått upp för typ, alltså runt 7. Oftast lite typ 7:15 hela semestern. Men jag har faktiskt legat vaken lite i natt och haft såna sjuka smärtor i min mage som jag får ibland och alltså legat och kallsvettats. Jag kan klippa in en bild här om jag fick någon bra bild på hur svettig jag var efter att bara ha legat ner på golvet typ. Ja. Det var en händelserik natt. Jag har kommit upp och gjort frukost nu. För det måste man ha. Så det är filmjölk och granola. Och jag tog med förpackningen här som ni skulle kunna få se. För detta är faktiskt min absoluta favorit just nu från Axa. Med kakao och mandel och blåbär. Alltså så himla god. Så den kan jag verkligen rekommendera, den äter jag typ helst varje dag. Och kollar på Pretty Little Liars. Alltså jag vet ju att jag är typ 10 år sen, men det är så spännande att kolla på Pretty Little Liars. Jag såg inte den när den kom liksom, utan jag har börjat kolla på den nu. Har du kollat på serien? Alltså visst är den ganska bra. Jag älskar ju också att kolla på serier som redan har gått, så att jag bara såhär kan sträck kolla typ 20 avsnitt på en dag. Alltså, finns det någon som är med mig där? Men nu ska jag äta frukost och sen så ska vi åka till gymmet för att träna lite bröst. Det blir lite lätt träning idag. Well, well, well. Klockan är numera snart 9 på morgonen. Och jag har ätit frukost och kollat färdigt ett avsnitt av PLL precis. Och nu är det dags att åka till gymmet. Jag är så varm just nu. Det blir jävligt varmt inne hos oss nu de här varma dagarna. Och jag får panik. Men yes, så vi åker till gymmet och svettas lite. Blir bänk till att starta med och så får vi se.
väg hem från gymmet. Och jag håller på att smälta, för det här är så varmt. Typ 30 grader idag. Härligt, härliga tider. Så, what is up? Jo, jag har dratt på mig en baddräkt och ett par mjukisshorts faktiskt. Och packat ihop lite vatten, mat, handduk, bikini och grejer. Och tänker att jag och Märta ska åka iväg och bada. Vi får se hur länge vi orkar stanna. Det är lite så halvjobbigt att ligga på en allmän strand med Märta, tycker jag. Man kan inte, alltså man får ju ha koppel på. Man kan ju inte släppa henne bara så. Men det blir ett dopp i alla fall, för jag är så jävla svettig just nu. Så bad blir det absolut, och sen kanske en stund i solen, och sen kanske bad och sen be oss hemåt. För det blir inte jättelångvarigt där med en hund, och kanske blir lite sol hemma istället. Så att det är det som händer nu, så jag tycker att vi drar. Yay. Här står vi. Precis parkerat bilen och är framme. Det är så himla fint här. Nu ska vi ner och bada. Jag har varit ner och badat. Dock var inte Märta så. Hon är en riktig badkruka, så hon vill absolut inte bada. Men jag har badat. Och Märta stod på stranden och skällde. Pinsam tjej. Men nu blir det lite sol här. Vi ser. Jag är inte sugen på att gå ner och bada med henne igen. Då hon skäller när jag går dit. Hon är rädd att jag ska lämna henne. Nåväl, är jättemysigt och jättefin sjö. Så det blir nog till att ligga här en stund. Är du så varm, Hjärtis? Ja, Märta har kommit i någon total värmechock, så vi har därav på bilen här inne lite ljus nu, så att det kommer lite luft till baby. Och vi ska åka hem just nu. Klockan är 2:10. Men ja, jag kan säga att man kände sig inte jättevälkommen just här just idag. Först och främst så började det med att folk är lite så här halvbittra och på, alltså jag hör, de sa inte specifikt liksom någonting så, men lite underförstått att det var respektlöst typ att ha hundar här. Och man bara, herregud, när jag är i en skog, det är liksom, varför skulle jag inte få en hund i en skog? Ja, det var så här jättemärkligt. Så ja, där började mitt tålamod tryta. Och sen la vi oss och solade. Och sen kom det en pappa med hans barn som även var här häromdagen när vi var här, som var fett jobbig unge, som håller på att kasta bröd till Märta och kasta pinnar till henne. Så då bytte jag plats, så jag gick och la mig på ett annat ställe. Och nu då så har jag legat bredvid en medelålders dam, och jag har legat och lyssnat på en podd. Ja, andas Märta. Jag har lyssnat på en podd om fallet om Tuva Moberg. Så ja, det är klart att den är lite, den är jättehemsk. Men jag har legat där och lyssnat på den, och så helt plötsligt så frågar hon mig, är det din, eller jag, vad kan jag ha legat där i en 20 minuter kanske, så frågar hon, ursäkta, är det din radio? Ja, det är min iPad jag lyssnar på podd.
Jag bara störde dig. Jag tänkte så här, jag kan sänka eller sådär om hon tycker att det är för högt. Så det är lite tungt att lyssna på så här när man ligger och solar. Jag bara, absolut. Välkommen till det riktiga livet. Det finns väldigt många kvinnor där ute som blir misshandlade i sina förhållanden. Och det är det denna podden handlar om. Ja. Hur som helst, jag kände bara, jag orkar inte ligga kvar här, folk är dumma i huvudet. Jag blir helt socialt handikappad och bara så här, jag vill inte se en människohet igen. Så nu ska jag och Märta åka hem och typ lägga oss i trädgården en liten stund. Mellis här nu. Popcorn då, som du såg. Och PLL. Trött i hjärtat. Hello, Ludde direkt ifrån duschen. Vet ni, var med mig någon gång senast när jag provade att lägga i, därför jag håller håret så här, när jag provade att lägga i en rosa färgbomb och fick typ inget resultat. Tänk här idag, jag bara, men jag tar i lite till, lite mer rosa färg. Och jag tror att det kan ha hänt lite nu. Eller? Kanske på sina ställen typ. Fläckigt såklart. Ja, vi får kolla på det sen när det har torkat. Jag har i alla fall precis duschat och ska sätta mig och börja sminka mig lite. Tänkte jag och kolla på Pretty Little Liars samtidigt. Alternativt lyssna på lite musik. Makeup on. Inte helt nöjd och det blir man aldrig när man ska iväg. Det är allt så. Men nu känner jag klockan är bara 6:30. Ja, så jag har lite. Jag ska iväg typ i 8. Ser ni mitt hår? Ja, lite har det ändå hänt. Jag tänker att jag ska äta lite nu för att jag är hungrig. Och börjar så här. Jag börjar typ känna att jag bara vill inte gå ut. Bara känner jag så här. För att jag är hungrig. Jag är jättehungrig. Så du kanske också vill ha lite mat, Märta. Jag ska fixa lite käk. Och sen måste jag fixa till håret. Och så ska vi ut på galej. Jag är faktiskt inte astaggad just nu. Det kanske syns. Men jag ska äta lite så se om jag får upp lite energi i kroppen. Alltså jag håller på att svettas ihjäl. Jag var bara precis ute med Märta. Och det är så varmt ute. Jag sitter ju här nu i vinddraget av fläkten. Och det är så skönt. Jag insåg, alltså jag gick ut och det är typ 40 grader ute. Jag orkar inte. Så jag har stängt alla dörrar. Hoppas på att, jag kände när jag kom in sen, det är lite svalare. Det är verkligen bast ute. Så att jag måste försöka samla lite kraft och sen platta igenom håret. Så att jag är redo för lite party ikväll. Lite ont i magen fortfarande efter nattens kaosartade vidunder. Så att jag får se. Jag hoppas att den, nu har jag precis bara ätit. Jag hoppas att den lägger sig liksom till när, tills jag ska iväg. Jag blir jättenöjd med sminket idag. Inte. All right, it's time to go. Klockan är 8:02. Tidsoptimister, jag ska hämta Elins
strax innan 8 och jag åker hemifrån nu. Nå, vi kan bara säga att jag kommer inte vara där innan 8. Nej, då ska vi tanka bilen med. Ja, ha det! Jag sitter och väntar på Elin nu. Jag måste ha igång bilen för att jag håller på att svettas ihjäl. Alltså, vi ser vad det står. 31 grader står det att det är utomhus. Alltså det är så varmt. Sen kommer säkert Elin alldeles strax och så ska vi dra oss och så blir det lite drinkar. Jag glömmer att jag har druckit den. Nej, jag har haft en helt druckit. Ja, du har redan druckit en bit. Är du taggad eller? Jävlar. God kväll. Jävlar vilket konstigt ljus här det är. Och nu försvann det. Jätte. Damn. Fan bra ljus i Volvon ändå. Ja, nej, skämt åsido. Klockan är 12:15 ungefär. Och jag har precis kört hem. Och ja, jag kör bil. Och ja, jag är nykter ikväll. En jättemysig kväll med Elin har jag haft och ja, så kan vi sammanfatta den. Det var jättemysigt att träffa henne och prata med henne. Men det var fruktansvärt jävla varmt på krogen. Och ja, alltså jag får ju panik. Jag är ju varm av mig själv. Så att det var lite jobbigt faktiskt. Spelningen. Helt okej. Okay. Alltså det var ingenting att hänga i granen, verkligen inte. Annars tappade mina solglasögon i en blomkruka. Så de var jag fiskade upp nu innan vi stack hem. Och alltså jag hade världens situation med en gubbe. Som var fram och pratade med mig och Elin. Eller alltså han var väl mellan 40 och 50. Var fram och pratade med oss och ja, bara trevlig, awkward så att säga. Och sen en liten stund senare så står jag en bit ifrån Elin och så kommer han igen och jag bara så här: nej, inte han. Och så kommer han såklart fram och så ska han säga, ja du är så snygg, du är jättesnygg och hålla på. Och sen han säger liksom, jag tycker du är jättesnygg och jättesöt och jättevacker. Och jag undrar liksom vad du tycker jag, om du tycker jag är snygg eller söt eller ful eller, och det var därför jag blev så här, om han frågade oss om vi träffade killar eller om vi träffade tjejer eller om vi var singlar eller ja, hela den biten. Så därför så trodde han typ att jag var lesbisk för att jag inte var intresserad av han. Jag bara... Dude. Du är typ 20 år äldre än mig. Låt oss inte gå där. Nej, så att ja, det var den kvällen. Men jättemysigt att träffa Elin och jättekul ändå. Så att... Det kommer ju alltid, det är ju så här, det kommer ju alltid fram någon sån här awkward person när man är ute. Så jag har nog en del story times kanske som jag kan dra för er. Men ja, nu är klockan 12:15 och jag ska hem och sova. Jag är så jävla hungrig med. Så jag ska se om vi har någon frukt eller något jag kan slänga över. Sen blir det Nana och det ska bli väldigt skönt. Jag har liksom varit trött sedan klockan 10.
tant som jag är. Men tack så jättemycket för att ni ville hänga med idag. Det var superroligt att ha med er. Hoppas ni har tyckt det var kul att hänga med också. Och yes, jag ska försöka lära mig att kolla in i kameran. I promise. Så att det var allting för idag. Och jag hoppas att ni har en jättebra dag eller natt eller kväll när ni än kollar på detta. Jag hoppas att ni mår bra. Puss och kram. Vi hörs och ses i nästa video. Alltså, jag har varit så jävla varmt idag. Och nu, 1:15, det är så skönt. Alltså nu, jag tror jag ska börja leva på natten. Och sova på dagen. Jag är seriös. Det är så skönt ute nu. Och så jävla tyst. Så om någon hör mig just nu, så bara, vad fan håller hon på med?